Det var i slutet av sommaren. Det hade varit en varm sommar. Jag hade flyttat. Jag pluggade på distans. Jag hade haft en intensiv period i mitt liv. Och jag började känna på morgnarna när jag gick upp att jag hade ont under fötterna när jag gick och när jag var på väg till jobbet. Jag la inte så mycket vikt vid det för att det försvann efter ett tag. Det höll inte i sig så länge. Tiden gick, jag jobbade vidare, jag pluggade vidare, hade mycket att göra. I april bestämde jag mig för att ta kontakt med min husläkare för att undersöka om vad det här kunde vara i och med att jag hade fått ont på flera ställen, lite i handleder och lite i fingrar. Men där visade sig att de kunde inte hjälpa mig så mycket för att det var, de proven visade ingenting utan jag fick avvakta och se. Skulle det bli värre skulle jag komma tillbaks. Det blev ju värre. Men jag pluggade fortfarande på distans. Jag jobbade fortfarande heltid. Jag hade inte riktigt tid att ta tag i det där. Jag använde mig lite av smärtstillande medicin när jag behövde. Men jag bestämde mig också för att när jag hade pluggat klart i oktober så skulle jag ta tag i det här. Så då kontaktade jag min husläkare igen. Jag fick snabbt en tid och han remitterade mig direkt till en specialist. När jag väl kom i kontakt med specialistvården så skedde allting väldigt snabbt. Jag fick träffa arbetsterapeut, sjukgymnast, läkare, sjuksköterskor och startade upp behandling då för min RA. Idag jobbar jag som förskollärare på en förskola i Stockholm. Det är ett väldigt rörligt och aktivt yrke och det passar mig väldigt bra.